Det är också bra att de slutade, för då blir vi ju ensamma i världen om att ha det budskapet, känns det. Ja. Det känns som att det är så många band som går upp och bara, jag ska spela musik, väldigt så här introvert musik. Jag ska låta musiken tala för mig. Ja. Ingenting. Vi låter oss själva tala för musik. Ja. Musiken var ett mellansnack i våra mellansnack. Det är pausmusik mellan våra mellansnack. Ja, precis. Såg de första gången när de spelade förband till Magnus Uggla, och Håkan Hellström spelade förband till Ark, någon stadspark i Sölvesborg. Jag vet inte när det här var, 2001 kan det vara inte? Så det var ju den bästa dagen i mitt liv. Kalas. Ja, det var kalas till den. Det var ju gött. Och det var så bra, och jag var så exalterad att jag fick magkatarr dagen efter. Jag kunde inte gå upp ur sängen. För att jag är lite killig. Men det är sant. True story. Men jag tror det var då jag fattade att liksom livemusik var något bra. Men sen och smart. Vi körde precis vid en lokal som såg ut att vara ett gammalt folkhus. Det är ju det man gör på att som andra. Vi kör ju förbi, vi kör vid 2 miljoner folkhus. Men de verkar ju vara igång. Man undrar vad det är för verksamhet. Det finns en scen på ett folkhus i varenda håla i Norrland. Varenda håla. Men inte Folkets hus, är det ju någon slags byggnadsgård, men det är ju samma typ av byggnad, det är liksom en avgående lokal med en scen i ena. Så drömmen är ju att någon gång göra en Folkets hus-turné. Ja, det är så här bucket list att spela på. Ja. Jag hade velat göra en folkparksturné, och, alltså Folkets hus och parker. Sen spelar det ingen roll om det är i ett hus eller om det är i en av folkparkerna. Men just det här att komma ut och spela på varenda liten pluttscen. Ja. För det är just det som är frustrerande, att det finns så mycket scener runt om i landet. Och det är inga som spelar där. Och då undrar man, är det för att folk inte vill, eller är det för att folk inte vill kolla? Men jag tror inte det. Jag tror att det skulle gå bra. Det är ju liksom en lite större version än det vi håller på med nu. Att vi spelar, försöker spela i varenda håla. Och det kommer ju alltid folk. Det gör det ju verkligen alltid. Jag tror att det hade gått bra. Och sen i min dröm då så kan vi ha en massa lokalband som också spelar. Så att man samtidigt stimulerar det lokala musiklivet. Det hade varit nice. Kanske någons farmor vill baka kakor. Kanske någons morfar vill ställa ut sin slöjd eller något. Jag vet inte. Ja, precis. Ja, alltså, det är inte så att det är klart att man vill lyfta sig själv, men man vill i lika hög grad lyfta det lokala. Det vi gör nu när vi åker runt, det är att det är vi som är som eventet. Man hade ju velat att det var tillsammans med alla folkdansgrupper. Ja, men verkligen. Någon annan fick göra någonting sant. Ja. Thank you.